fördel. Harry! Nu är alltså matchboll igen för Harry Schein. Jag måste allvarligt... Och domaren måste än en gång tysta Scheins ganska högljudda supporters här. Det är annars svårt, för att inte säga omöjligt, för spelarna att i detta viktiga skede av matchen koncentrera sig. Björn verkar också irriterad av reaktionerna från läktaren. Men där skickar han i alla fall vägen serv, en elegant serv. Lång forehandsretur från Schein som rusar fram mot nät. Björn lobbar över Schein som springer bakåt. Men fångar upp bollen framme vid nät och med en kort fin stoppboll, en perfekt sådan. Hinner Björn? Nej, bollen går ju ner. Och Schein har vunnit matchen. Han har vunnit den här fantastiska, spännande, oerhört välspelade matchen. Och publiken lyder. Harry! Harry! Han rusar ner från läktarna för att gratulera segern. Det har varit en väldigt jämn och fin match.